Erika Hafus, snön har kommit. Jag har fått håg med gräna. Snart får jag koka lakasoppan så ni har klubbat upp på isen. Haven en god jul och gärna ge avsnittet för idag. Per-Erik, konservatorn, men när han var 9 år, då scoutade han den här. Han hade tjuvlarn, luftgivare och farsan sen. Han scoutade den. Han skär upp den. Han slajt ut tarma. Han strak arseniken upp på en sida av den. Han såg ben och trähull och sydaten. Då kan man ju tänka sig att han hade haft en farmor eller hade en farmor eller morsa eller någon som höll på med konservation. Nå. Hans enorma intresse för detta, för konservation, som han har bevisat sin värdighet och bara rummarna, startade han var 9 år. Där han läste en bok där biblioteket i Bolia och så gjort han det här. Vi fick ju det här av gåva han, som tack för att han har fått göra det här montaget. Jag vill skicka iväg en slantdel, men det måste vara. Det är han som står bak i det här. Det är han som har gjort det här montaget. Och det är han som ska göra det framtida rummet som står som snorgarna och ska vålas så småningom. Men här var dock starten till det.